morgon. Måndag morgon. Ny jobbevecka. Måndagar brukar vara en ganska bra dag. Med två lektioner och mycket tid till att jobba undan saker. Plus att jag då har min tid när jag sitter och jobbar med det som jag har som uppgift som arbetslagsledare. Idag så jag har redan tidigt på morgonen sett att det börjar trilla in sjukanmälningar bland lärare. Så jag gissar på att min förmiddag kommer bli helt annorlunda. Jag börjar med mentorstid och sen har jag elevsamtal med elev och vårdnadshavare. Sen tror jag att jag får hoppa in och vikariera idag. Bland annat i textilslöjd. Vi får väl se hur det går. Va? Hej. Hej. Hur har måndag varit? Bra. Ja, du blev lite förvånad över att jag skulle gå in och vara textilslöjdslärare idag. Varför det? Va? Du kan, alltså inget det där med det, men du kan inte se. Alltså inte så här. Inte så att du kan sitta och se byxor och sånt. Och Har du någonsin under dessa 12 åren sett mig sy någonting? ja, Vadå? sy ihop saker. Ja, här går vi. Fantastiskt väder. Ser nästan ut som vi har duschat. När man inte trodde det kunde regna mer, då regnade. Linnea, hon pluggar glosor. Ja, dagens väder. Vad tyckte du om det? Alltså morgonen by. Regnade det ganska rejält då? Ja, men det blir bättre sen. Ja, morgonen inleddes med än mer regn och det märks. Skräbron har stigit ytterligare. Så, vi får väl se när det här, hur det slutar. Måndagen. Arbetsdagen är över. Nere hos tjejerna som håller på i stallet och fixar och donar. Vem har du umgåtts med idag? Isabella. Vad gjorde ni i stallet då? Mockade, fixade vatten, mat. Ska gå upp och titta lite vad de gör uppe på Bäckmans. Sen får jag hem och planera upp morgondagen, för det har jag inte hunnit med idag. Lite middag också Så kanske. imorgon tisdag. Något speciellt ni ska göra imorgon tisdag? Jag har piano. Piano? Med musikskolan? Ja. Då börjar mörkret lägga sig över gården. Faktiskt hyfsat. Faktiskt ganska okej temperatur. Innan det är dags att åka hem så går jag ju ner och sätter mig där jag brukar sitta och njuta av och bara få vara ibland. Ganska skönt. Intensiv dag på jobbet. Hade ju måndagar brukar ju vanligtvis kunna ägnas åt att planera och jobba med rätta och så. Men idag så har det varit möte med elever och det har varit och vårdnadshavare. Och jag har fått hoppa in som vikarie. Ett engelska pass och sen ganska långt textilslöjdspass. Det är svårt det här med vikarier i skolans värld. Jag är ju ingen textilslöjdslärare. Så de jobbar ju istället med SO, svenska. Rätt eller fel? Morgon, tisdag, superintensivt. Jag hade egentligen behövt göra en ansökan till Skapande skola.
behövt skicka ut en fråga till alla arbetslagen. Försöka få det gjort imorgon. Och just nu funderar jag över vad vi ska äta ikväll. Känns som man tar lite varje timme i taget.